Stefan Löfven skriver ett inlägg på Facebook där han varnar för det konservativa hotet. Han använder Socialdemokraternas standardstrategi och pratar om att konservatism är ett hot mot demokratin. Med mig för att kommentera detta har jag då Pontus Persson som är konservativ profil. Välkommen Pontus! Tack så mycket. Så att, varför tror du att Stefan Löfven gör det här utspelet nu? Är du förvånad över tajmingen? Nej, det är väl det vanliga, den vanliga sossestrategin att man vill flytta fokus från effekterna av den förda politiken som sossarna har gjort nu i 7 års tid snart. Så de vill ju inte fokusera på det utan då vill man ju fokusera på fantasier som de tror om andra partier. Och de gör ju det här för att de inser att om Moderaterna och Kristdemokraterna skiter i vad sossarna tycker om SD och de samarbetar med SD, då kommer de ju få makten nästa val. Och de är desperata, sossarna. Precis, och det är ju också så att de fokuserar ju inte heller på konkret politik. Man vill inte prata om vad man har gjort som är bra helt enkelt, utan man vill bara slänga ut massa rasistanklagelser som vanligt. Men vilken del av inlägget reagerar du starkast på? Alltså, det som jag tycker är nästan satirnivå nästan, det är att Stefan Löfven kallar Sverigedemokraterna för arbetarfientliga och kan beskriva Socialdemokraterna som någon sorts räddning för arbetarrörelsen. Och det är väldigt konstigt. Alltså, i vilken värld är det arbetarvänligt att ta över 60% av arbetarnas lön och ge det till islamister här i Sverige och terrorister i Palestina som hatar Sverige och hatar allting som har med svenska arbetare att göra? Det är ju direkt arbetarfientligt. Så om det är någon som är arbetarfientlig så är det ju Stefan Löfven och Socialdemokraterna. Mm. Men deras strategi här, vad tycker du säger om deras syn på väljaren? Det känns som att man tror att man kan på något sätt övertyga väljare genom att bara slänga ut massa anklagelser och inte fokusera på konkret politik som du säger påverkar arbetare och vanligt folk. Är de liksom verklighetsfrånvända här? Ja, men det är klart de är. Socialdemokraterna slutade vara en del av arbetarrörelsen för länge sedan. Mm. Och deras fokus på, eller hur de beskriver Sverigedemokraterna och deras väljare, det säger ju en del om vilken syn de har på väljarna. Och som de beskriver, så jag vet inte om jag hade velat haft de väljarna, men vilket bevisar ju på att det är ingen sanning i det han säger, utan det här är bara ett maktspel från Socialdemokraterna och Stefan Löfven. De försöker göra allt de kan i sin makt. De har engagerat hela sosseriet i att smutskasta oppositionen. Precis, det här, alltså, det känns verkligen som lite desperat maktspel från Socialdemokraterna. Vi ser ju även att Annika Strandhäll och Anders Ygeman och massa socialdemokrater har kommit ut och försökt säga att högern är ett hot mot demokratin. Och det känns som att de har samlat krafterna här liksom, på ett sätt. Eller hur ser du på det? Jo, hela sossaden har ju mobiliserat sina resurser som vanligt. Annika Strandhäll, Morgan Johansson har ju varit ute och twitterkrigat ganska friskt senaste tiden. Och han har ju såklart fel i allting det han skriver. Det är ingen chock där. Mm. Men det som också är lite, som också är rätt kul, det är ju att han menar på att Sverigedemokraterna vill attackera fackföreningsrörelsen. Och att det är ett hot mot arbetare. Ja, det är klart Sverigedemokraterna är emot en fackföreningsrörelse som utesluter medlemmar och arbetare som engagerade SD. Då är man inte en fackföreningsrörelse för arbetare. Då är man ett sosseri, en del av sosseadeln, som endast är intresserad av Socialdemokraternas intressen. Och hur många socialdemokrater har gått över till Sverigedemokrater dessutom? De har förlorat väldigt mycket arbetarväljare till just Sverigedemokraterna. Mm. Ja, exakt. Så därför är det konstigt att man vill upprätthålla då en institution som aktivt stänger ute vissa arbetare för att de har fel åsikter. Mm. Det är ju väldigt märkligt. Mm. Ja, jag gillar ditt ord där, socialen faktiskt. Jag ska börja använda det. Men tror du att den här skrämseltaktiken kommer fungera? Tror du folk ser igenom det här? Ja, men det är klart de gör det. Alltså, du kan använda vilka fina ord du vill eller hemska ord du vill som sossarna gör. Det fråntar inte det faktum att verkligheten ser ut som den gör. Alltså, du kan vara en socialkonstruktivist fullt ut i fingerspetsarna. Det spelar ingen roll om rånen ökar, om våldtäkterna ökar, om skjutningarna ökar, om bombdåden ökar. Ja, då folk vill lösa de problemen. Men Socialdemokraterna vill inte lösa de problemen, utan de vill istället försöka smutskasta andra partier. Mm.
Nej, de gör ju vad som helst förstås att sitta vid makten. Det är bara det handlar om. Det handlar inte om att Sverige ska göras till en bättre plats. Även om Stefan Löfven då tycker att han har gjort Sverige till en bättre plats också. Det är klart han tycker det. Ja, men tack så jättemycket Pontus för att du kunde vara med och kommentera det här idag. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks.